Sjölund till Wahlqvist. Ja, det är bra spelat. Inte Fransson. Det här är riktigt bra. Nyman. Oj, klapp, klapp, spel! Hitta många nycklar. Efter man gör 1-0 så öppnar det upp sig lite för Halmstad. Det här är snyggt. Man passar sig in centralt ut på kanten och sen inspelet. Och där kommer faktiskt två stycken anfallare som vill vara med på den där bollen. Men det är Kojovic som är först på den och lägger in den. Enkel bredsida, öppet mål. Omöjligt i princip för Lukic att ta en sån där boll.